Med AI så kan du automatisera processer och fatta snabbare beslut genom att synliggöra mönster i enorma datamängder. Men hur gör man då för att hantera de här enorma datamängderna och få de resultat som man vill ha? Var ska man börja liksom? Hör Fredrik Nygren, teknikchef på NetApp, och Leif Nordlund, AI-evangelist på Nvidia, berätta om hur du lyckas. Fan, det var ju rätt bra ändå. Den tyckte jag var bra.